Pernilla Wahlgrens familjelycka visar nu upp, så gulligt. Pernilla Wahlgrens delar med sig av glada nyheter. Denna sommar utgör Pernilla Wahlgrens andra sommar som programledare för Allsång på Skansen. Ett jobb hon utfört med bravur. Det är tydligt att hon trivs i sin roll. Det är inte bara allsången som gör henne glad. Nu delar programledaren nya lyckliga bilder och visar upp familjelyckan. En stolt mamma. Genom hennes egna realityprogram Wahlgrens värld har vi verkligen lärt känna familjen Wahlgren, Ingrosso. Där blir det tydligt att Pernilla är en närvarande mamma som stöttar sina barn i allt de tar för sig. Denna sommar utgör inget undantag. Det är nog inte många som missat att Benjamin Ingrosso, Pernillas mellersta son, har turnerat land och rike runt denna sommar. Under hans konsert i Gävle stod en stolt mamma i publiken och delade med sig av bilder på sin Instagram. Det är mycket som krävs för att en sommarturné ska gå runt. I en intervju med Dagens Industri berättade Benjamin vad biljettintäkterna går till. Jag har 15 personer som jag betalar lön till, bandet, kamerateamet, management och creative team. Den här Europaturnén har varit en investering i min karriär som kostar massa pengar. Det är en förlustaffär, inte bara för skivbolaget, utan även för mig personligen, berättade Benjamin då och fortsatte. Men det är jag helt fin med, jag älskar att lägga ner pengar på mitt yrke. Så fort det kommer in pengar vill jag använda dem för att göra vår show ännu fetare, eller åka på ytterligare en utlandsspelning. Jag känner inte att de pengarna behöver ramla in på mitt privata bankkonto. En av Benjamins anställda känner han sedan långt tillbaka i tiden. Det är ingen mindre än hans kusin Linn Wahlgren, 19 år. Något Pernilla kunde avslöja på sin Instagram. Så gulligt. Så gulligt att kusinerna turnerat tillsammans hela sommaren, skrev Pernilla till sin Instagram-story. Linn är dotter till Pernillas bror Linus Wahlgren. Hennes mamma Jessica Wahlgren Norman står också nära faster Pernilla, då hon ofta hjälper henne med hår och smink inför olika framträdanden. Pernilla verkar glädjas åt att kusinerna får jobba tillsammans och delade stolt flera bilder på dem.